Just nu befinner vi oss några kilometer bortanför Ängra camping och söder om väg 84 som är avspärrade mot Kårböle. Och här har vi ett av de stora brandområdena där vi haft problem en längre tid. Vi hade både måndag, tisdag och onsdag, det var jätteproblem här. Det brann så pass kraftigt i det området så här har inte vi kunnat haft någon markpersonal överhuvudtaget. Det här är luftburet släckning som har varit. Det är helikoptrar och brandflyg som har släckt det här bakom oss. Vi har inte haft någon folk alls här för tillfället de här dagarna. Och så här ser det ut, en ganska lång sträcka rakt västerut och en ännu längre sträcka rakt söderut bakom mig kan jag säga. Och det är där nere vi har byggt de här begränsningslinjerna runt Sillervallen och ännu längre ner som rundar hela Ängratörn och rakt upp tillbaka mot Laforsen där vi passerar med bussen för en liten stund sedan. Hur långa avstånd pratar vi? Ja, det är mil pratar vi. Hur många mil? Ja, ett par tre mil om vi pratar den begränsningslinjen runt hela det här som vi har. Men som jag sa, så här ser det ut i stort sett på de avrunda områdena. Det finns, ändå ser ni, här är ganska slätt. Där det är mer kuperat i terrängen, där är träden helt ännu mer brända. För då har vi haft såna här toppbränder som har gått ända upp i toppen. Och det är de som sprider sig så hastigt. Här är det också brunnit ganska bra. Ni ser upp på halva stammarna ungefär är det avbränt. Så att här har inte vi kunnat haft markpersonal och jobbat någonsin. Så det är bara flygplan och helikoptrar som har släckt det här bakom oss. Och vi kommer komma lite längre fram. Vi har ett par kilometer upp här blir en ganska bra bergsluttning. Och där brinner det för fullt nu. Och det är där de här 10 helikoptrarna håller på att vattenbomba för fullt. Men nu kommer lite längre ner här mot Snörbo. Där håller vi på att bygga en ny begränsningslinje som vi börjar med morse. Och det är en begränsningslinje. Vi breddar de här befintliga skogsbilvägarna som finns. Med skogsmaskiner på bägge sidorna. Och vi schaktar undan allt brandfarligt material. Och sen drar vi brandslangar i de här begränsningslinjerna som vi bemannar helt enkelt.